Sebastian Eriksson tillbaka på Kamratgården och tränar. Hur är det att vara tillbaka här? Det är alltid underbart att vara tillbaka. Hur din säsong i Cagliari, kan du beskriva den lite grann? Du har fått mycket speltid på slutet. Mm, precis. En ganska tung höst med några glimtpunkter i november där jag spelade några på rad. Sen en tung vinter igen och på slutet, som du sa, har jag fått spela de sista två månaderna. Så om man lägger ihop säsongen så är jag nöjd. Jag har gjort drygt 20 matcher i Serie A, så det är okej, tycker jag. Den tunga perioden, så kunde vi läsa här hemma att det var nära kanske att komma tillbaka till Blåvitt. Hur nära var det då egentligen? Jag ville verkligen hem till Blåvitt i vintras. Det var Cagliari som inte ville. Och så fick jag ju spela nu på våren då, så att ja, det var väl ganska nära. En bra vår, precis som du säger, i Cagliari nu. Har också tagit dig till landslaget nu. Nu är det ju samling på söndag. Hur ser du på den chansen i landslaget här igen? Nej, det ska bli väldigt kul. Jag har kämpat hårt för att ta mig tillbaka dit. Det är därför jag är här också och tränar lite grann med IFK för att hålla igång här en vecka. Hur ser du på Blåvitt säsong? Har du kunnat se matcherna där borta? Så mycket jag har kunnat. Det har krockat ibland med våra resor och matcher. Men jag har sett 6-7 matcher. Nu på sista igen har det sett ganska bra, tycker jag. Du kan inte se matchen på söndag, va? Nej, jag missar den. Jag sitter på tåget. Vi har samling i Stockholm på söndag. Ja, precis.